Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska vi nämligen dyka in i det här. Det här är NYX, deras kollektion med filmen Barbie. Och jag vet inte när ni är uppvuxna, men jag är uppvuxen på 90-talet och definitivt i Barbie primetime. Och jag är verkligen uppvuxen på Barbie, allting. Och det ska bli jättekul, jag tycker att det här är en så rolig liten kollektion. Och som ni ser, nu ska vi se här, har jag ju fått ett så här jättefint PR-paket. Så det här har jag alltså fått utav NYX. Jag tror inte att man kan köpa hela kollektionen så här. Men däremot, om jag glider ur den här lilla ska ni få se här, så kan man ju köpa alla produkterna. Och jag länkar givetvis allting här nedanför. Vi ska se här nu då om den syns i bild. Vi har alltså två stycken ögonskuggspaletter där och där. Och där är det också en liten gloss. Vi har två stycken whipped, alltså vad ska man säga, vad heter de ens? Barbie Smooth Whip. Smooth Whip heter de, alltså i två färger. Vi har en ansiktspalett typ. En telefon, alltså den här är jag så jävla taggad på. Den här kommer mina syskonbarn och snå mig sen. Det är som telefon, så här, vänta. Med en spegel. Oh my god, den är så gullig. Ja, den ska vi i alla fall titta på. Sen är det två stycken av deras eye crayons. Eye pencil, jumbo eye pencils heter ju de ju. Och det är en blå och en rosa. Och sedan är det en läppolja eller läppglans. Ja, lipgloss. Och ett par fransar. Och jag hoppas, jag vet inte riktigt vad jag ska ha er. Jag tror att ni ser bäst sådär, om jag vänder på den så speglas det så mycket. Men jag är i alla fall sjukt taggad på den här kollektionen. Och jag tänkte att vi ska testa alltihop i det här kittet idag. Och jag tänker att vi gör det bara, vi kör två looks. Så jag kommer göra två ögonskuggslooks. Och förhoppningsvis så kan vi testa allting i det här. Men låt oss börja med att ta ut det. För det första ser det såna här små buttergloss på. Och alltså, skoja inte med mig. För det första ska man säkerligen fylla på de här. Men de här går ju lätt att haka av och sätta typ på. Alltså typ på handväskan eller vad som. Hur jävla geni. Det här är första. Åh, kolla vad fin. Nej vad fin, okej. Och jag älskar att de är så här små och händiga. Jag älskar den här typen av förpackning. Sen är den andra då, den har en till butterglass. Den ena var ju clear då och det här är tiramisu som är en superfin färg. Åh, kolla den här då. Vilken jävla rosa dröm. Den hade kunnat vara mer rosa i mitt huvud för Barbie. Men sjukt fin. Alltså verkligen sinnessjukt fin. Sen har vi då två stycken matte lip creams. Ni vet de här smooth whip. Och det är ju en lite mer varm rosa och en lite mer kall rosa. Jag vet inte om ni ser. Jag tror kanske att ni ser. Där är det i alla fall. Sedan är det då en, alltså de är så bra förpackade. De är så här smala borde alla förpackningar någonsin vara, hörni. Men det är alltså Greetings from Barbieland heter den här, och det är en cheek palette. Och jag skulle säga att det är tre stycken rouge, alternativt lite, vad heter det, highlighter style. Jag tror att den är lite för mörk som highlighter på mig, men ni fattar. Sen är det den där telefonen som jag då visade er tidigare, som är en liten spegel. Och sedan så har vi då som sagt den här Barbie Jumbo Eye Pencil kittet. Alltså, superfint, det är en blå och en rosa. Lipglaset i deras vanliga förpackning, men givetvis med Barbie-grej. Och det är i en färg, eller? Är den genomskinlig, tror ni? Jag tror kanske att den är genomskinlig. It's a Barbie party, förresten. Den är nog kanske rosa då. Och sen så har vi ett par ombre fransar. De är inte helt svarta, utan de är typ lite rosa-ish i fransen. I am very excited about it. Hur som helst, låt oss hoppa in. Och jag tänker att vi börjar med en. Ska vi göra kanske ögonskuggan sista idag? Bara för att vi kan kanske. Jag ska göra en blom. Okay, I made a plan. Vi börjar med den här lilla cheek-paletten. Jag har då en skin tint på mig. Det här är Idun Minerals, den är ljuvlig. Och sen har jag bara lite solpuder. Och det är den flytande ifrån Laura Mercier. Jag älskar båda de här just nu. Den heter Tinted Moisturizer Bronzer. Och de har jag då, jag har inget annat på ansiktet. Och ja, hudvården under då. Så här ser den alltså ut. Den här heter alltså Greetings from Barbieland. Och det står bara, de heter bara 010203 liksom. De har inte namn själva de här färgerna. Men jag tror att jag kommer. Jag tänkte göra en blå look och en mer rosa look idag, tror jag. Också för att det matchar pennorna. Men jag tror jag ska ha, jag gillar verkligen den här. Det här är från Gloss Gods, deras nya penslar. Det här är M15 som är typ egentligen mer highlighter, men jag gillar den verkligen till rouge. Och jag tror att jag börjar med att blanda ihop både den rosa och den bruna, eller vad man ska säga. Det är inte riktigt en bronzer, den är mer peach. Ja, pigment finnes. Det kan man ju säga verkligen. Jag gillar verkligen den här penseln, den är så himla mjuk och så.
har en Snyx pensla längre. Då har inte jag testat dem. I så fall. Okej, väldigt, väldigt matta rouge. De är matta också, de ska vara matta. Det står att det är Greetings from Barbieland. Alltså det här är en jätte, jättegullig kollektion. Jag går alltid in med svampen, det vet ni. Vare sig det är puder eller inte, bara för att stampa in i huden. Jättefin, men jag tror faktiskt att jag testar om den här går att ha som en... Jag vänder lite på penseln. En all over glow kanske. Ja, den är definitivt för mörk för mig som highlighter. Men jag kan ha som en liten hela kinden glow. Och jättefin dock. Jag lägger lite grann på high, så jag inte behöver ta en annan highlighter. Och så svampen. Det här är för övrigt All I M-svampen, den är så bra alltså. Kolla. Okej, jättefin. Jag vet inte vad mer jag ska säga. Älskar trycket, älskar förpackningen. Jag kan inte släppa hur alla förpackningar borde se ut så här. Förstår ni hur mycket mindre bulk vi skulle ha i sminkväskan, sminkskåpet, kalla det vad du vill, ha vad du vill, om alla förpackningar var så här små och nätta alltså. Damn Barbie girl. Okej, gillar verkligen. Kommer definitivt använda mer. Vi har ju då lite olika läppgrejer att testa innan vi, jag måste kanske göra en plan här. Alltså de här är så gulliga, jag älskar innan. Jag tror att jag ska, åh, de här heter ju för fan Barbie och Ken. Nej, jag älskar. Vi kan börja med att testa det här buttergrosset bara på egen hand. Jag kanske lägger den över någon av de matta läppkrämerna sen. Oj, vad baby pink. Här har vi verkligen bubblegum Barbie pink alltså. Älskar. Buttergloss ifrån NYX är fortfarande, trots att jag använder dem alldeles för lite, men jag har inga fräscha just nu. Alltså jag var tvungen att slänga dem jag haft. Buttergloss ifrån NYX är fortfarande något av det bästa som finns. Supergulligt gloss, älskar. Men det känns precis som deras vanliga. Och den här heter då It's a Party, Barbie Party. Men jag vill ju testa de här matta. Jag kanske lägger den här lite över sen för att få lite glosskänsla. Men så här ser den alltså ut. Och it is really beautiful. Här ser ni också på bomullsrondellen hur otroligt skrikrosa den är. I like it. Nu ska vi då se då. Då är det de här två lipcreamsen. Ska jag bara köra på en och den som matchar bäst det jag ska göra sen, förstår ni? Ja, så gör jag. Jag väljer läppfärg först. Den här kommer jag då ha på mig medan vi gör ögonen. Ah. Och fy fan vad fin färg. Den här heter alltså Dream House Pink. Och det här är alltså deras matte lip creams. Alltså smooth whip blubblublu. Det är inte deras matte lip cream, ni vet de gamla liksom. The OG. Krämigare, mer återfuktande än originalet. Älskar också applikatorn. Den är typ lite rundad och ändå platt, förstår ni? Så det är väldigt lätt att få skarpa linjer. Nu ska jag bara... Okej, alltså ett, jag har en fluga här inne som driver mig till vansinne. Men alltså den här läppfärgen är dödlig. Alltså det här är en sån här färg. Det här är en true fuchsia kallar jag. Det här är inte direkt rosa utan en fuchsia. Den heter Dream House Pink. Och de här är inte, vad ska man säga, kissproof. Alltså de kommer att smeta av sig. Men det är alltså inte så mycket. Inte som ett vanligt läppstift. Men de är ändå krämiga, vilket gör också att de sitter mycket skönare och bekvämare under dagen liksom. Samtidigt som de ändå är matta men har teeny tiny, plutti plutti lite glans. Så att det ger lite liv i läpparna, vilket jag verkligen tycker om. Jag tycker om den här varianten av en matt läpp. Jättefin färg. Alltså så fin färg. Älskar. Tänk bara ett par fransar till det här, sen är jag good to go. Speciellt till det här håret tycker jag. Många är typ så här, för det här är ändå rött kan man säga, eller koppar. Många är typ så här. Många är typ så här, det kommer inte passa till rosa. Man bara, rött och rosa tillsammans är så jäkla fint. Okej, älskar. Jag hoppar bara in nu då i lite ögonskuggsbas. Det här är Glossgas ögonskuggsbas. Som ni vet att jag har använt nu. Vid det här laget så är det flera år, jag använder inget annat. Det här är den bästa ögonskuggsbasen. Och det här är en Glossgas pensel, en av deras nya. Den är också julig. Det är M11, jag har inte lärt mig namnen på de här än. Okej, ögonskuggspaletterna då ser alltså ut så här. Man kan definitivt, tycker jag, kombinera de här båda om man vill. Men jag tänkte, fan jag skulle vilja göra en look fokuserad på den här blåa här borta. Men jag kanske får göra den här, jag tror jag använder den här först. Så kan jag bestämma mig sen hur jag vill göra. Jag tänker använda den här först. Tänker jag. Ja.
Jag tar en stor fluffig pensel. Det här är Glossgods M09. Och sen så tar jag den här Peach. Fan, har jag ju den fuchsia på mig. Jag skulle haft den här till den. Alltså den andra färgen på läppen. Jag skiter i det. Jag tar den här. Det får bli som det blir, hörni. Vi vill bara se kollektionen. Vi ska se om den är något att ha. Hittills. Oh, kolla pigmentet. Hittills så fin. Okej, okay, jag tar då och fluffar in i hela min crease. Som en mad person. Jag gör ingenting i rätt ordning idag, hörni. Inte i ordningen jag brukar göra, inte med ingenting. Allt är fel idag. Gud, vilken fin. Det här är verkligen en superfin. Det här påminner mig så mycket om hur NYX brukade vara. Alltså NYX har ju haft några utav marknadens bästa produkter, alltså. Men jag tycker att de har tappat bollen lite senaste åren. Inte helt och inte på allting. Det finns en del saker som de har släppt. Till exempel läppoljorna här nu sist. Mwah! 10 utav 10. Men det känns som att de har tappat lite av sin identitet. Och det här är ju en collab done right, alltså. Saker som passar i tiden, alltså, förstår du, som vi kommer att gilla. Det är bra tidpunkt på året. Älskar förpackningarna, söta, genomtänkta. Men framförallt, väldigt bra produkter. Och den här kan jag säga, formulan på den här ögonskuggan är ljuvlig hittills. Bländar superfint och ser ni hur pigmenterad den är. Nu vet jag att jag är väldigt, väldigt blek. Men den är ljuvlig hittills. Jag tar lite grann av den här ljusare bruna. Jag kommer såklart inte kunna använda alla färger i den här videon. Men jag tänker ändå att jag gör två stycken looks. Det känns fair. Och om ni gillar den här videon, lämna jättegärna en kommentar om ni gillar när jag testar så här kollektioner, hörni, förresten. Så lovar jag att jag kan göra några fler. Kanske en kommande YouTube-video, kanske en reel, kanske en TikTok, kanske båda. Ni förstår. Men bara, ja, gillar ni den här så lovar jag att göra fler looks. Den här kollektionen lär ju finnas around lite. Eftersom Barbie-hypen inte verkar lägga sig någonstans. Kolla. Mycket bra. Alltså mycket, mycket bra. Nu kommer jag ta, jag har ingen ren pensel. Eller en sån som jag använde förut hade jag velat ha, men det här är Hiccups platta pensel. Jag tror att jag går in i den här nu. Babygum, skimmer, rosa. Kolla vad den plockar upp dåligt, alltså. Jag vet inte om ni ser ett jävla dritt, men det är som vanligt, ni ser ingenting. Jag gör saker och ni bara, okej, vänta, jag testar med fingret ändå. Med fingret då. Kommer det falla ner på mina kinder nu, tror ni? Jag har en känsla för det, jag vet inte varför jag fick en sån känsla. Jag tar bara en liten purpuff och ser om jag kan. Jo då, lite ramlar ner. Pekar jag finger åt er också, fan vad fräscht. Oj, vilken fin. Åh! Margareta. Gräs. Hur går det för dig idag? Okej, crisis averted, eller i alla fall för nu. Nästa live börjar snart. Jag lägger alltså på det här med fingret. Ni vet att jag älskar inte det. Jag har så jävla långa naglar ibland. Nu är de inte så jättelånga, men de är långa. Och det går inte alltid att komma åt överallt, men ävlar! Vilken fin rosa. Vad la jag den här platta som jag tänkte jobba med? Jag ska se nu när jag har fått igång den lite. Nej, den här plockar inte upp någonting med den här penseln. Och det är ovanligt, det här är typ min favoritpensel när det kommer till att plocka upp produkter, alltså. Kolla! På den rosa. Jag tar andra sidan nu. Är det den bästa skimmerskuggan jag har testat i hela mitt långa fantastiska liv? Nej, absolut inte. Är den svinfin? Det är den verkligen. Jag älskar den här rosa. Wow, vilken fin färg. Alltså, wow, nu tar jag den stora fluffen jag hade förut och bländar kanterna. Den är jätte... Jag tror att det är en spegel här hela tiden, det är det ju inte. Jag tar min lilla hjärtspegel. Verkligen fin. Wowza wowza, jag önskar att jag inte hade behövt använda fingret. Det gör mig lite ledsen att jag behöver göra det. Men den plockar liksom inte upp. Jag ska i alla fall använda ögonpennan. Innan jag går in och gör underfransarna så ska jag öppna då det här lilla... Lord have mercy, alltså det är inte mycket som är, jag skyller på värmen igen, vi är tillbaka här på 30 grader varmt i Kalmar idag när jag filmar den här. Och inte 30 kanske, men betydligt varmare har varit nu en sväng, så nu är hjärncellerna, de sista har vi friterat bort.
Så här är det då, de heter Barbie och Ken. Det är det gulligaste jag har sett i hela mitt liv. Det här är alltså Barbie Jumbo Eye Pencil ska vi använda nu då. Vi måste ju använda Ken på nästa. Och de här är så fina. Jag vet redan att formlamporna är jättefina. Det här måste det vara en av NYX kult, alltså mest kultiga produkter, eller? Jumbo Eye Pencils. Det här är jättekonstaterat på video. Jag behöver egentligen stå en millimeter ifrån spegeln och se vad jag gör, men I don't have time for that. Och sen tar jag också lite av den här precis under vattenlinjen också. Det är en perfekt rosa, den är perfekt! Oj vad fin, jag hade kunnat göra en ögonlook bara med den här krämpennan kan jag säga. I can tell you that, for show. Ska ha lite mindre pensel bara. Och blända den först. Jag vet inte riktigt hur jag ska, jag kanske tar samma pensel, det här är en flärpensel. Vad har du där då, lilla bubbis. Och sen så tar jag bara lite skimmer även på den. Men snälla, varför har man ett sånt fruktansvärt mascara i ansiktet? Man tycker ju att jag borde vara van vid det här laget, men det är jag tydligen inte. Nej men alltså, I'm a Barbie girl alltså. Jag älskar rosa. Säg vad fan man vill alltså, rosa är life. Och därför så är jag ett Barbie stan, för att allting är rosa. Sjukt fin. Alltså, wow. Pennan är precis som deras vanliga formula. Jag gillar de här generellt, de här finns ju i 1000 färger typ. Jag gillar verkligen rosa, jag gillar verkligen blå. Så jag tror faktiskt att jag kommer använda de här en hel del. Jag hoppas att de finns ett tag så att det är värt att göra content med det liksom. Jag ska bara ta bort det här lite som är på handen. Superfint. Nu ska vi, jag ska göra en look till. Men jag ska göra klart den här looken med fransar och allting. Så att ni verkligen får se helheten. Sen ska vi hoppa över till look nummer 2. Och jag vill också ta ett foto på den här looken. För att det här är allt. Den här läppfärgen är allt. Alltså jag, nu ska jag ta på fransarna då. Och det här är då, älskar inte NYX nya fransförpackning, jag måste säga det. Fransarna som NYX har släppt i de här är jättefina. Alltså wow, men du vet att de är bulkiga, svåra att ta med och det är så mycket plast i de här. Alltså det är så mycket plast. Det står i alla fall, ombre lash. Ja, det är ombre lash i alla fall. I don't know man. Jag sliter av den där och sen ska vi se här vad som ser, hur de ser ut. Oj vad fina. Oj vänta, gud vad bra ni ser hörni. Kolla här. De här ser i alla fall så himla fina ut. I like them. Jag undrar om de är lika de andra som jag gillar. Det står inte exakt vilken, alltså stylen heter ingenting annat än en Barbie the movie frans liksom. Så jag kan inte säga helt säkert vad de heter, men jag gissar, det finns ju bara en så ni rör ut det såklart. Men snälla, jag hade verkligen sett den här för 2 minuter sedan. Hur har jag redan slarvat bort den, jag tar en annan så länge så jag får applicera. Bryr ni er ens om jag sätter på den här fransen på live eller inte? Eller alltså i videon? Jag tror inte att ni bryr er faktiskt. Jag har gjort 10 000 fransapplikationer på min kanal vid det här laget. De är väldigt fina och de är väldigt, det är väldigt coolt med det här rosa tror jag. Jag tror att det kommer bli fint på ögat. Rosa är ju så... Hej då fransen. Jag tappade den. De är inte liksom jätterosa, de är bara lite grann. Jag ploppar på dem här så ska vi se hur de ser ut. Bara bing bara bong, där är jag färdig och bara bing bara bong. Jag tittade på Hercules igår och ni som vet, ni vet. Men hur som helst, nu är det på hjärnan. Nu är jag i alla fall färdig med första looken och de här fransarna var så fina och enkla att sätta upp. Och jag eller sätta på och sätta upp, sätta på och de är jättefina för de är långa liksom och sådär när man tittar på dem. Men de blir så mjuka för att de har det här lite rosa späckliga rakt igenom. Jag tror att de är svinfina till en mörkare look än vad det här är. Men det här är alltså look nummer 1. Och nu tänker jag att vi tar av det här. Och kör med Ken. Ögonskuggspaletten helt enkelt. Jaha mina bubbisar, då kör vi look nummer 2. Jag hoppas att min bas ser ok ut, du vet det blir allt så när man tar bort smink och börjar om igen. Eller halvvägs, jag tar börja med läppen igen, det här är Perfect Day Pink. Och den här är alltså varmare. Oj oj oj. Jag kommer älska den här färgen också.
Okej, den andra färgen är definitivt mer Barbie för mig. Men den här är så fin, perfect deep pink alltså. Jag kan swatcha de här bredvid varandra också om ni vill se skillnaden då. Den kallare utav de två är alltså Dreamhouse Pink. Och det här är, åh, wow, jag ska bara ta så att ni verkligen ser skillnaden. Nu ska vi se då, så är jag rätt nu då. Dreamhouse Pink, ni ser att den är kallare. Och sen är det Everyday, nej Perfect Day Pink, förlåt. Jättefin, den här passar lite bättre till min klänning. Okej, nu då så är vi alltså på lilla Ken paletten och återigen, jag kan inte säga det nog, de här förpackningarna är dödliga, de här blir perfekta att resa med och sådär, och jag vet inte riktigt vad jag ska börja med idag. Jag skulle kunna göra någonting helt blått. Okej, jag tänker nog, jag tror inte jag ska börja med en stora fluffiga på den här, jag ska ha en, jag tror att jag tar en lite mindre fluffig, det här är också Gloss Gods M04, och sen tar jag den här matta lila först. Sen lägger jag den, jag har redan lagt ny ögonskuggsbas som ni förstår. Okej, den här var ju tjusig, måste jag ju säga. Jag tror att vi gör som ett half cut crease-ish. För att jag ska kunna använda många utanför den här. Gud vilken fin skugga. Den är så pigmenterad. Tänk att det här är med en fluffig pensel. Kolla bara. Ramlar det ner mycket eller lite? Men vanligtvis så gör jag ögonskuggan först, så jag bryr mig inte så mycket. Precis samma pensel fast den är ren. Tar jag den rosa bredvid tror jag. Vi får se vad det här blir för shitshow hörni. Och lägger in till här. Oj oj oj, den var också jättefin. Den här var finare än den aprikosa den andra tycker jag. Det här är typ den perfekta Barbie pinken alltså. Sen blandar vi ihop dem lite grann. Helt ren, stor fluffig pensel, samma som jag använde innan från Gloss Gods, fast den här är ren. De här färgerna är lika nog, så jag använder de här båda två för att först blända ut de här så att de blir mjuka och fina. Jag hade kunnat göra det med en lilla också, men det går lite fortare med en lite större fluffig pensel. Och sen ska vi då gå över de här färgerna upp till. Och oroa er inte över färgerna, jag vet inte riktigt om vi ska göra ett half cut crease eller om vi bara kör en typ som en dual tone, ja vi får se. Jag har en vision, låt oss se om det går. Nu ser jag till att pigmentet typ är borta från penseln. Och sen så tar jag den här blåa. Okej. Över den lila delen. Den föll ner. Som sagt, jag bryr mig inte så mycket om det, men om ni gör det så vet ni det. Okej, det ser ut som att jag har fått en blå tira. Ska se, det brukar come together sen alltså. Vi får se. Annars har jag gjort en snygg look i den här videon, så får vi leva med det. Definitivt en hel del fallout med den här skuggan, men som sagt, för mig, jag tycker alltid att det är fallout på skuggor, typ, och då tycker jag att ni kan göra er bas först bara. Eller sist med det, såklart. Okej, det kommer att bli bra tror jag. Jag tar samma pensel här nu, det är nästan ingen pigment på den här liksom. Och sen så tar jag den här lite gulare. Jag är lite rädd för den här för den ser nästan lite grön ut. Men på penseln så ser den väldigt gul ut. Kanske ser den bara grön ut för att den är precis bredvid den blåa. Men så bländer jag den då precis över det rosa. Och den är definitivt gul. Nu får vi verkligen den här sista finishen hörni på blåslagenheten. Ja, det kommer bli bra tror jag. Jag har en good feeling about this. Okej, nu när vi har alla nyanser utav blåslagen på ögat. Så försök att inte blanda ihop färgerna för mycket. Det är mitt bästa tips. Håll dem separerade liksom. Platt pensel, ögonskuggsbas. Mitten av ögat. Sen i alla fall, här kan man göra med fingrarna. Jag gör det oftast med en liten kompaktare pensel. Ta bort överflöd och blända de här lite grann. Så att det inte är så mycket produkt på locket. Men se till att den liksom är bländad utåt. Upp till vill vi ha en skarp linje. Annars så bryr vi oss inte så mycket. Hänger ni med? Och typ, jag kommer ju typ använda alla skuggor den här. Men tyvärr, jag vill bara swatcha den här. Jag kanske kommer ångra mig. Nej, den här ryker. Hade jag gjort en grön, blå, gul look så hade den här fått vara med. Men nu får den inte vara med. Jag vill ha den här. Jag ska bara torka av här på min lilla handduk som är på min stol. Jag tar den här istället. Som ser ut så här.
Oh. Yes, vi ska se om den här plockar upp lite bättre med en pensel. Jag tar den som är lite lättare att plocka upp med. Den här är från Cinch Beauty som är min vän Angelica Nyqvist egna märke. Ljuvliga för övrigt. Det har släppt så mycket bra penslar nu på senaste. Både från Cinch Beauty och Gloss Girls alltså. Den här plockade upp jättefin med pensel. Den här skuggan, till skillnad från den rosa. Skulle ha testat den här. Jag visste i för sig att den här penseln plockade väldigt... Det här är Cinch Beauty E4. Jag visste i för sig att den här plockade upp jättefint. Säger ju att ni kommer come around med den här lilla look-looken. Innan jag då är färdig med den här looken så tar jag alltså Jumbo Eye Pencil i färgen Ken. Jag lägger i mitt öga och precis nedanför, precis som jag gjorde förra gången. Oj vad ljus den här var på min vattenlinje. Ser ni det att den är väldigt, väldigt ljus och uppiggande? Jag gillar det. Och jag lägger som sagt då lite då även under ögat. Oh, jag ser icy ut. Vi snackar 90-tal. Oh, jag vet inte vad jag gillar. Eller jag vet inte om jag gillar det. Jag tar ytterligare en pensel. Gud, jag har använt 600 penslar i den här videon. Jag bara tar en ny istället för att tänka mig för. Oh. Oh, jag vet inte riktigt vad jag tyckte om den där pennan om jag ska vara ärlig. Den är mycket, mycket blåare i förpackningen än vad den är. Jag tar samma pensel bara och tar lite ut av den här lila då som jag använde uppe. Och duttar under hela ögat. Alltså den lila skimriga då. Förstör det där hela looken nu? Tycker ni det? Nej, jag kanske bara ser galen ut nu en sekund. Det är lite Mad Hatter style. Ni vet, jag ska klippa in en bild här. Men ni vet Mad Hatter, Johnny Depp varianten på Alice i Underlandet. Det är lite det. Det är mycket nu med rosa och det här och läppen och håret och allting. Men alltså jag är inte arg på det alltså. Jag poppar på fransarna igen och så ska vi se vad det blev utav det. Ring ring och där är jag alltså färdig och den här för övrigt är så gullig. Den här kommer jag aldrig få behålla en minut till i mitt liv alltså. Den är så gullig. Den här kommer mina syskonbarn vara på som en liten motherfucker. Nu hörni så är jag färdig alltså. Jag har testat NYX-kollektionen. Vad gillar ni den här looken? Personligen tycker jag att det blev väldigt bra när allt är färdigt liksom. Men den enda skuggan liksom som jag tycker är, jag önskar att det bara var lite lite annorlunda. Och det kanske kan ändras ju sen, men det är den här. Jag önskar att den var lite mindre grön och lite mer poppig. Eller lite mer orange. Tänk typ om den här hade varit som i den andra som jag inte ens vet var den ligger nu. Men så små, jag vet inte vad jag hittar på. Men tänk om den här skuggan, oh, den här hade varit där istället. Jag tror att jag hade gillat, oj, den här skuggan shush, shush, hade varit där uppe istället. Jag tror att jag kanske hade gillat det lite mer. Men var jättefin ögonskuggspalett. De ramlar ner lite grann under ögonen. Inte en super big deal för mig. Butterglasarna tror jag inte vi behöver liksom testa just exakt nu, för det är vad de alltid har varit. Och de är så himla bra. Jag tycker att det här är en jättefin kollektion. Jag tycker att NYX har nailed it med den här. Temat, färgerna, hur man har lagt upp den, är den inte för stor, den är inte enorm, ni förstår vad jag menar. Jag ska se här om jag kan få upp alla delarna. Men den är verkligen en super, superfin kollektion verkligen. Som jag tror att jättemånga kommer och genuint tycka om. Vilket jag tycker är så jävla roligt. Tack mycket snälla för att ni skickade hela kollektionen till mig. Och om ni är sugna på någonting ur kollektionen eller bara vill läsa mer, priser, whatever, så har jag länkat alla produkter här nedanför. Som vanligt, givetvis. Jag hoppas att ni har gillat dagens video och allt det här rosa. Så syns vi förhoppningsvis i nästa video som är väldigt snart. Puss och kram!